till Mantorp, första V65-avdelningen, favorit nummer 3, Carl of Jota, Olle Goop. Distansen här 2640 meter, och det ska då passa starke Carl of Jota väldigt bra. Det har varit en tjuvstart, det var nummer 1, Ira Will, som orsakade den. Där är de iväg då, och Carl of Jota går felfritt. Det är nummer 1, Ira Will, där inne som håller ledningen, men så kommer nummer 6, Francis Arrow, väldigt bra där ute. Galopp från början på nummer 14, White Tide. Galopperar nummer 1, Ira Will. Galopperar också nummer 8, Spring Streak, där bak. Det är nummer 6, Francis Arrow, som leder. Galopp också på nummer 7, Goltex. Det är 6, Francis Arrow, som leder alltså, med nummer 2, Arcadian Star i rygg. Där är nummer 5, Sandusky Snett, utvändigt ledaren. Tredje hästen invändigt är nummer 9, José Dumoulin. Det är nummer 6, Francis Arrow, som leder alltså. Man kör första 500 efter 1.19, och det är nummer 6, Francis Arrow, som gör det, med nummer 5, Sandusky efter sig. Och så kommer 2, Arcadian Star, ut i andra par rytten. Nummer 11, Diller Frost, avancerar via tredje spår. Därefter följer sedan 9, José Dumoulin, före nummer 10, Kilo, och så är det då favoriten nummer 3, Carl of Jota, därefter. Oförändrat alltså, Francis Arrow nummer 6 i ledningen. Jag ser när Olle Goop väljer att sticka med Carl of Jota. Där sticker Kilo, Lasse Lindberg nummer 10. På väg fram, och så kommer Carl of Jota också i rygg där då. Han kör första varvet efter en 19,5. Nummer 6, Francis Arrow, i ledningen. Får utvändigt om sig nu nummer 10, Kilo. Och i tredje spår på väg fram då också Carl of Jota nummer 3. I rygg på ledaren sitter nummer 9, José Dumoulin. Har Dille Frost utvändigt om sig. Där är sedan nummer 4, Mr. Fix, som har nummer 2, Arcadian Star, efter sig. Det är fjärde hästen utvändigt, i det utvändiga paret det alltså. Så kommer då Carl of Jota här, tredje spår. Allt jämt alltså leder nummer 6, Francis Arrow, med nummer 10, Kilo, utvändigt om sig. Och så är det Carl of Jota då i tredje spår. Övertar Kilo ledningen. In på sista varvet, nummer 10, Kilo, Lasse Lindberg i ledningen, har nummer 3, Carl of Jota, favoriten, utvändigt om sig. Så följer nummer 6, Francis Arrow, i rygg på ledaren. Andra par ytter är Dille Frost, nummer 11. Så följer 9, José Dumoulin, och andrahands favoriten nummer 5, Sandusky. Tredje paret ytter det. Så är det sedan nummer 2, Arcadian Star, som fundes. Bakifrån kommer nu nummer 15, 1 april, väldigt bra. Upp som sjunde häst nu. I ledningen fortfarande alltså nummer 10, Kilo, med Carl of Jota utvändigt om sig. Så kommer Sandusky då, nummer 5, till attack. Han kör första 5 på sista varvet efter 1.19. Det är Kilo där inne, nummer 10, fortfarande, som har Carl of Jota utvändigt om sig. Så kommer Sandusky då, nummer 5, i tredje spår. Bakifrån kommer också nummer 15, 1 april. Då kommer de in på upploppet då, invändigt nummer 10, Kilo, och så är det Carl of Jota som har lite grepp när de kommer in på upploppet. Bakifrån kommer nummer 15, 1 april. Det är Carl of Jota, och så är det Sandusky som attackerar, och så kommer också 1 april. Det är Carl of Jota ändå, men så kommer Sandusky närma sig. Och det är Carl of Jota, och det är Sandusky, och det är mycket, mycket hårt. Det är Carl of Jota där inne, och det är Sandusky, och det är mycket, mycket hårt. Därifrån jag står såg ut som Carl of Jota vann, men jag tror att det låter Stockholm berätta vem det var. Stockholm berättar via det här målfotot som visar att nummer 3 på bortsidan av oss innerst är en aning före nummer 5. Nummer 3, Carl of Jota med Olle Goop, vinner alltså första V65-avdelningen före nummer 5, Sandusky, och nummer 15, 1 april. Vinnaroddset på Carl of Jota 2.39, vinnartiden 1.19 blankt, och platserna på de här tre ger 13, 24 respektive 16. För andra avdelningen söker vi oss upp till Skellefteå, klass 2, på start mot klass 1-hästarna som står på tillägg. Bo Blomqvist rapporterar för oss från Skellefteå idag. V65s andra avdelning går alltså på Skellefteå-travet. Ja, hästarna är faktiskt bakom måldomartornet. Starten är precis 2640 meter, alltså ligger precis bakom måldomartornet. Favorit i den andra avdelningen är nummer 14, Mowgli Prophet, som står i knappt 3 gånger pengarna. Yes.
kommer iväg i första försöket. Det är galopp för nummer 3 Tvivel. Det är galopp också för nummer 4 Songline. Nu galopp också för 8 Mil Chans till ledningen nummer 1 Chilevip. Chilevip har utanför sig nummer 6 Vigilay. Som tredje häst är nummer 2 Philip Root. Fort upp är favoriten nummer 14 Mowgli Prophet som uppe som femte häst. Ger sig på ut redan i fjärde spår i första kurvan. Men det är alltså nummer 1 Chilevip. Utvändigt har nu favoriten nummer 14 Mowgli Prophet nått upp. Första 500 har vi avverkat där. Och det gör vi på en 22. Inte någon märkvärdig tempo. Så övertar favoriten nummer 14 Mowgli Prophet. Ledningen följd av nummer 1 Chilevip. Som tredje häst är nummer 6 Vigilay. Därefter följer sen 10 Lord Chaco. Som utvändigt tar nummer 2 Philip Root. Ut i tredje spår kommer sen nummer 7 Suitcase. Suitcase är mycket stark. Och kan ju faktiskt göra lopp ute så kallade dödspositionen. I det fjärde på femte paret invändigt sitter sen nummer 11 Baron Lundby som för dagen körs av Gustav Hallén. Favoriten Mowgli Prophet drar första varvet efter 19,5. Har tryck utav nummer 7 Suitcase på utsidan. Smyger med gör sen nummer 1 Chilevip som tredje häst. I det andra paret utvändigt sitter nummer 2 Philip Root. Tredje paret invändigt är det nummer 6 Vigilay. Tycker jag favoriten får hållas för mycket i ledningen. Det är ingen som trycker upp tempo. Så Kale drog upp det ett tag. Den som ligger utvändigt. Så börjar sista varvet då med nummer 14 Mowgli Prophet. Med nummer 7 Suitcase på utsidan. Bakom är det sen nummer 1 Chilevip med nummer 2 Philip Root. Tredje paret invändigt 6 Vigilay med nummer 5 Speed & Spencer på utsidan. Fjärde paret invändigt är nummer 10 Lord Chaco. Lord Chaco har utanför sig nummer 11 Baron Lundby. Attack kommer nu ifrån nummer 3 Tvivel. Tvivel drar med sig nummer 12 Andrei LG. Fortfarande favoriten nummer 14 Mowgli Prophet. Philip Root som har legat andra paret utvändigt visar trötthetstecken. 550 meter kvar. Det kan göra att Vigilay som har legat invändigt kan glida ut till andra paret utvändigt. Första 500 på sista varvet lite underkant 1,20. Och det är alltså fortfarande nummer 14 Mowgli Prophet som utvändigt tar nummer 7 Suitcase. Så glider nummer 1 Chilevip ut i ryggen på Suitcase för att få ett slagläge. Attack ut i tredje spår blir det nu ifrån nummer 6 Vigilay. In på upploppet nummer 14 Mowgli Prophet, utvändigt nummer 7 Suitcase. De är två sida vid sida. Det är fortfarande Mowgli Prophet, Suitcase, och så bakifrån kommer mycket fort nummer 10 Lord Chaco som galopperar. Favoriten nummer 14 Mowgli Prophet har ett klart grepp. Nummer 14 Mowgli Prophet och Börje Öhman vinner V65-2. Ja, väl, den andra avdelningen i V65 går till 14 Mowgli Prophet, tvåa nummer 7 Suitcase och trea nummer 1 Chilevip. Vinnaroddset på Mowgli Prophet 3,06. Platserna på de här tre ger 18,24,59. Vinnartiden på Mowgli var 1,19,04. Det är klart för start igen ska jag säga, för det har varit en omstart och orsak till den var nummer 1 Reburo Roland Corsar. Som alltså får passa sig ordentligt här nu. Andrahandsfavoriten, reburfavoriten nummer 3, Vikinghagen och Johnny Takter. Där är de iväg då i alla fall. Samtliga hästar felfritt så här långt. Det är rebur där inne som håller ledningen. Här ute kommer nummer 7, Inbo Speed. Och emellan dem är det nummer 4, Flower Man. I det första sväng alltså nummer 1, rebur. Har snett utvändigt om sig Flower Man. Som i sin tur då har nummer 7 Inbo Speed där ute i tredje spår. I rygg på ledaren nummer 2 Vängen. Följer Super Gary, häst nummer 8 som tredje häst invändigt. Med nummer 9 Sessan Spin utvändigt om sig. Därefter ligger sedan nummer 12 Meadow De Baibo. Och favoriten nummer 3 Vikinghagen. Man öppnar första 500 efter 1,16,5. Och det är nummer 1 Rebur som gör det alltså med nummer 2 Vängen i rygg.
Och så har vängen då Imbo Speed utvändigt om sig. Och så kommer Frank Rowland i tredje spår. Det är nummer 5, det är Frank Rowland. På väg fram via tredje spår, alltså just nu då snett utvändigt Rebur. Han leder då en längd lite drygt före nummer 2, vängen. Rebur som alltså galopperade senast bakom bilen. Tycker bättre om voltstart visade han idag. Ett Rebur på väg upp mot första 1000. De körs där efter 1:16,5. Ett Rebur alltså med nummer 2, vängen i rygg. Så är det Frank Broline där ute. Sedan är det nummer 8, Super Gary. Nummer 7, Imbo Speed. 10, Svedbo Aktiv. 4, Flower Man. Och på väg fram där nummer 11, Hallonbrunn. Sist i fältet just nu, favoriten nummer 3, Vikinghagen. Rebur där framme. Följs av vängen. Så skärper vi tempot lite grann också då. Tredje hästen invändigt, Super Gary, vann det här loppet förra året. Kommer han ut där bakifrån, Flower Man. Men vad är Vikinghagen? Tredje häst från slutet just nu. Man kör första 5 på sista varvet efter 1:15. Och det är Rebur som ju i det här läget ser ut att ha det helt klart. Nummer 1, Rebur alltså. Med vängen på andra plats och Super Gary på tredje. Därefter nummer 11, Hallonbrunn. Och så är det nummer 4, Flower Man. Och långt, långt, långt ner utan chansen det ser ut nu, Vikinghagen. Rebur i ledningen på upploppet. Ett Rebur alltså än så länge. Och det ser ju ut att vara helt klart. Nummer 1, Rebur. Och Roland Korsar vinner hur säkert som helst uppåt eller långt. Ja, Östgötaloppet alltså till nummer 1, Rebur. 2, nummer 4, Flower Man. Och 3, nummer 8, Super Gary. Vinnarodset på Rebur 2,91. Vinnartiden 16,6. Plats på de här tre 20, 23 och 32. Kupongen efter tre avdelningar 3, 14, 1 är de rätta siffrorna. I V65 är så dags värd 98 kronor på enkrona spel och 68 på 70-öres spel. I den fjärde V65-avdelningen uppträder i Skellefteå de små tuffa kallbloden, ni vet Lappnils, Svinten, Tabestus och dem. V65-4 som är ett nordsvenskt lopp. Här är nummer 10, Svinten, favorit till 2 gånger. Lappnils nummer 14 står i 2,25. På pappret ska det alltså stå mellan de här två. Och utanför de här två så är det nog en liten V65-skräll i så fall. Alltså 2140 meter och favorit är nummer 10, Svinten. Vi kommer iväg i det första försöket. Lappnils nummer 14, långt ner i kön, lite trevande. Det är nummer 1, Gimla Gött, till ledningen före nummer 2, Ranchpojken. Därefter är det nummer 3, Rafir. Och nummer 4, Lillova, som kommer i tredje spår. Galopp har det varit för nummer 5, Nikanor. Som fjärde, femte häst är det nummer 7, Sjungjåla upp. Snett utanpå Sjungjåla ut i tredje spår är det nummer 7, Hambe. Därefter följer sen också 12, Korebotnia, som utvändigt tar nummer 8, Elvu. Så följer 11, Gullmin, och 10, Svinten. Sen är det lucka sen till nummer 13, Sabestus, och större lucka då till nummer 14, Lappnils. Nummer 4, Lillova, får öppna första 500 efter en 34,5. Det är nummer 7, Hambe, ut i tredje spår. Bakom ledaren följer sen nummer 1, Gimla Gött. I det andra paret utvändigt sitter nummer 3, Ranchpojken, ut i tredje spår är nummer 9, Elvu. Tredje paret invändigt, 3, Rafir, med 6, Sjungjåla. Nu är det attack ifrån Svinten, nummer 10, som är ute i tredje, fjärde spår. Svinten vill alltså förbättra sin position. Lappnils börjar också röra på sig nere i kön. Lappnils vill väl inte att Svinten ska vara för långt ifrån när det blir en spurtuppgörelse. Första varvet 32,5. Det är bra tempo. Sista varvet ska vi börja. Nu börjar vi där med nummer 4,
Lilova i ledningen. Det är nummer 10 Svinten som mycket fort upp som tredje häst. Galopp är det för nummer 9 11 mitt i klunga. Det är Svinten som har nått fram till den ledande nummer 4 Lilova. Så följer nummer 1 Gimla Gött. Det är Lappnils nu ute i fjärde, femte spår. Som fjärde häst följer nummer 3 Rafir, som utanför så har nummer 7 Hambe som jag tycker ser trött ut. Det är 600 meter kvar och det är fortfarande nummer 4 Lillova. Lillova står i 20 gånger pengarna, har tryck utav nummer 10 Svinten. Därefter sen följer nummer 1 Gimla Gött, så galopperar och stannar nummer 4 Lillova och Svinten får helt plötsligt en 4-5 längders ledning. Man kör första 500 på sista varvet efter en 29. Det är nummer 1 Gimla Gött som har tagit upp jakten. Lappnils nummer 14 är nu uppe som tredje häst, men jag tycker Lappnils redan nu ser trött ut och han har långt, långt fram. In på upploppet är det 10 Svinten. Svinten har med sig nummer 1 Gimla Gött och så är det nummer 14 Lappnils som är trea. Det är Svinten fort in på upploppet bakifrån, försöker faktiskt 14 Lappnils komma tillbaks, men det är nummer 10 Svinten. Svinten i klar ledning före nummer 1 Gimla Gött. Det kommer att bli nummer 10 Svinten och Kenneth Karlsson som vinner V65-4. Kallblodsloppet är nummer 10 Svinten alltså. Tvåa nummer 14 Lappnils efter en fin spurt och trea nummer 1 Gimla Gött. Vinnaroddset på Svinten 2.06. Vinnartiden 1.28.06. Platserna på de här 11, 12 och 15. V65 hittills 3, 14, 1, 10. Fortfarande inga strykningar. Värdet på sexan så här dags är 125 kronor på en kronas och 87 kronor på 70 öres varianten. Dags för femte avdelningen. Det är ett lopp för hästarna i klass 3 och det för oss till Mantorp och Thomas Simson för sista gången idag. Femte avdelningen, samtliga hästar felfritt iväg från början. Det är New Record nummer 5 som tar ledningen. Galopp för nummer 9 Fashion Star där bak. Galopp också nummer 2 Prince Liberty. Nummer 5, New Record på nummer 7, Long John utvändigt om sig. Så följer sedan nummer 3, Shannon Day som har nummer 4, Quick Stallion. Och det utanför sig och sedan i fjärde spår, nummer 12, Blåhammare. New Record alltså i ledningen, följs av Long John, får Quick Stallion utvändigt om sig nu. Och tredje häst invändigt nummer 1, Nalle Frost. Blåhammaren som har hamnat där ute i tredje spår. Man kör 1.18 och 1.18,5 kör man första 500. Det är nummer 5 New Record som gör det alltså. Och nu är det nummer 4 Quick Stallion som är uppe utvändigt ledaren. Och så är det nummer 7 Long John då i rygg på New Record. Och i det andra paret ytter nummer 3 Shannon Day. Och så backar då nummer 12 Blåhammaren tillbaks längst ner i kön. Det går inte att ligga där ute i tredje spår hela vägen. New Record, Roger Grundin alltså i ledningen med nummer 4 Quick Stallion snett utvändigt om sig. Nummer 7 Long John i rygg på ledaren och så är det nummer 3 Shannon Day i det andra paret ytter. Upp mot första varvet då, går efter en 20 prick. In på sista varvet oförändrat alltså med nummer 5 New Record i ledningen med nummer 4 Quick Stallion utvändigt om sig. Nummer 7 Long John i rygg på ledaren, nummer 3 Shannon Day så. Så kommer en av favoriterna, nummer 11, Bolets Presto till attack bakifrån. Nummer 11, Bolets Presto alltså på väg fram. New Record i ledningen, nummer 5 med nummer 4, Quick Stallion utvändigt om sig. Bra där ute går Bolets Presto, en bra häst som har gjort mycket, mycket bra ifrån sig. Bara 3 år, startat 5 gånger och vunnit 4. New Record alltså fortfarande i ledningen med nummer 4 Quick Stallion utvändigt om sig och så går Bolets Presto väldigt bra där ute i tredje spår, är faktiskt i ledning när det är 500 meter kvar. Och så kör man då första 5 på sista varvet efter 1.18. Bolets Presto i ledningen, springer och slänger lite med huvudet, det vet jag inte varför han gör. Och så bromsar han lite när han kommer först också. Lennart Forsgren får vara efter honom. Det är lite bekväm där tror jag. Protesterar lite, gör han. Han springer och slår med huvudet. Men han leder i alla fall in på upploppet. Så kommer Quick Stallion där ute och så kommer också Shannon Day nummer 3. Det är Bolets Presto, men jag vet inte om det ser ut som han vill riktigt ordentligt. Bolets Presto där inne och Shannon Day nummer 3. Och det är nummer 3 och Shannon Day som tar sig förbi och vinner.
Nummer 3, Shannon Day och Carl-Erik Lindblom vinner alltså femte avdelningen. Lägsta klassen, ofta svårast att tippa, vinner alltså nummer 3, Shannon Day, för nummer 11, Bolets Presto, och nummer 7, Long John. Vinnar oddset på Shannon Day, det största idag hittills, 12,70. Vinnartiden 19,04. Platserna ger 30, 19 respektive 34 på de här tre. Och sexan är så här dags värd 890 kronor i enkronas varianten och 623 i 70-öres variant. V65, sjätte och sista avdelning är bronsdivisionen mot silverdivisionen. Silverdivisionens hästar startar alltså med 20 meters tillägg. Favorit är nummer 12, Amos Dote, som står i 3 gånger pengarna. Distansen är 2140 meter. Och första priset är 60 000 kronor. Andrahands favorit är nummer 2, Son of Rocket. Vi kommer iväg i det första försöket. Det är mycket snabb start utav nummer 6, Don Brunbjerg. Också bra start för nummer 7, Speedy Rock. Galopp har det varit för nummer 4, Lady Headland. Som tredje häst är det nummer 5, Peria Rod nu, som bakom sig har nummer 2, Son of Rocket. Det är galopp för nummer 8, Tyr Viking, mitt i klungan. Som fjärde häst invändigt är det nummer 9, Carlo Frost. Ut i tredje spår är det nummer 15, Kraun Ala. Som sjätte häst följer sedan nummer 1, Bolets Börje. Första 500 har vi kört där och det gör vi på 19,5. Det är alltså Speedy Rocket. Har nummer 6, Don Brunberg i ryggen. Det är som Son of Rocket ut i tredje spår. Som fram som andra häst är Peria Rodney. Nummer 5 i det andra paret utvändigt. Så är det också Amos Dote som har gett sig väg ut i tredje spår. Det är favoriten. Upp mot första varvet som vi avverkar där. Går på 20,5. Då är det nummer 2, Son of Rocket, på väg till ledningen. När sista varvet börjar så är det alltså nummer 2, Son of Rocket, med nummer 12, Amos Dote, på utsidan. Därefter följer sen nummer 7, Speedy Rock. Andra paret utvändigt 5, Peria Rodney, som har fått en perfekt löpning varje gång hon har fått positionen, så kallad dödspositionen. Så kommer någon avlöst, hon har fått det där andra paret utvändigt. Tredje paret invändigt är det 16, Brunbjerg, som utvändigt tar 15, Kraun Ala. Kommer en attack från 14, Jacques Roll, mycket fort. Men det är nummer 2, Son of Rocket. Ja, Amos Dote på utsidan. Bruce Hooper Hemming också i attack. Det är första 500 på sista varvet. Det är fortare än 1,22. Det är Kraun Ala där ute. Peria Rodney som smyger perfekt ut till attack. Amos Dote, favoriten, tycker jag faktiskt ser trött ut. Det är Son of Rocket in på upploppet. Har på utsidan. Det är Son of Rocket fortfarande i ledningen. Attack då från Peria Rodney som har fått det där perfekta loppet. Kommer fort upp på utsidan utan Son of Rocket. Nummer 5, Peria Rodney, får också greppet. Nummer 5, Peria Rodney och Åke Johansson avslutar veckans V65. Ja, så här blev det. Nummer 5, Peria Rodney med speedkusken Åke Johansson, vann för nummer 3, Kullehus Kanon, och nummer 2, Son of Rocket. Vinnaroddset på Peria Rodney var 4,21. Segrartiden 18,08. Platsodds på de här tre 21, 56 och 20. Och då skulle V65-kupongen vara komplett. Rätt rad, nummer 3, Carl of Utah. Nummer 14, Mowgli Profit. Nummer 1, Rebur. Nummer 10, Svinten. Så långt mycket favoritbetonat. Lite svårare i fortsättningen. Nummer 3, Shannon Day. Och nummer 5, Peria Rodney. Höjer de här siffrorna en aning. 6 rätt ger preliminärt
på en kronas insats 4 967 kronor.